Som vi säkerligen kommer ihåg så använde vi jQuery för att välja ut saker och ting och göra någonting med sakerna. Vi använder hela tiden DOM:en för att i den här stora trädstrukturen av vår webbsida kunna hantera noderna i det här trädet. Eftersom jQuery hela tiden opererar på den här DOM:en, den här stora trädstrukturen som vi har, så får vi ju naturligtvis många saker som vi kan göra i DOM:en. Vi har selektorer som gör det smidigt att komma åt saker och ting i det här stora trädet. För precis så är det ju som så att allt vi gör i jQuery, allting som vi selektar i jQuery, är operationer på DOM:en. Det är DOM:en som vi hanterar med hjälp av jQuery. Här är några exempel. Table mellanslag td. Ja, den där väljer ut table och sen har vi ett mellanslag. Mellanslaget betyder att vi väljer ut allting som kommer därefter. I CSS skulle jag ha skrivit på precis samma sätt. Om vi hade valt ut alla td-taggar som ligger inom en table skulle vi sagt table mellanslag td, och CSS-selektorerna som vi använder oss av fungerar precis på samma sätt även i jQuery. Så table mellanslag td väljer ut alla efterföljande grejer. Den väljer alltså inte ut td-taggar som ligger utanför taggen table. Om vi skriver en div-ruta exempelvis med massa tds i, så kommer de inte att bli valda. Alla td som finns inom en table kommer vi att välja. Nästa exempel, tr-pil td. Den där pilen åt höger betyder barn, och i det här fallet så väljer vi ut alla td som ligger inom en tr. Tr betyder ju table row, och alla rader som innehåller en td kommer vi välja ut. Vi väljer alltså ut barnen till alla tr-taggar. När ni ser de här hierarkiska selektorerna, tänk hela tiden DOM-trädet. Försök att inte tänka så hemskt mycket på HTML-sidans kod, om vi säger så, utan tänk snarare hur våra taggar stoppas in i DOM:en, för det är DOM:en som vi hanterar. Tredje exemplet, label plus input. Den där väljer alltså ut nästa. Plusoperatorn använder vi för att välja ut nästa saker. Om vi har en label och nästa element är en input, så kommer vi att välja ut inputrutorna som ligger efter en label. Inte under eller över, utan nästföljande sak ska vara en inputruta. Sista exemplet, hashtag content tildetecken div. Tildetecknet använder vi för att markera syskon, det vill säga saker och ting som ligger på samma nivå i DOM:en som det vi håller på att leta efter nu. Vi hittar content och hittar syskonen till content som är av typen div, det vill säga om DOM:en är ett stort träd så börjar vi först med att hitta var finns det en pryl som har ett id som är content, och sen så väljer vi ut alla div-rutor som ligger på samma nivå i DOM:en som den här. Vi kan använda massvis med olika filter för att filtrera saker och ting som vi har i jQuery. Här har vi några exempel på filter som vi kan använda. står ju för table row. tr:first är en CSS-selektor. Det är där vi känner igen colon first ifrån. Det är där vi känner igen andra colon saker som colon hover och så vidare. tr:first betyder naturligtvis den första raden i en tabell. Det som vi också kan kalla för en tabellheader. Så första raden i en tabell i det här fallet är då tr:first. Vi kan hitta den sista raden i en tabell om vi säger tr:last. Om vi har en tabell med massa rader så kommer varje rad att ha ett index.
0, 1, 2 och så vidare. I all programmering så börjar vi alltid räkna på rad 0 eller index 0. Så det första grejen kommer alltid att vara grej nummer 0. Och den andra grejen kommer att vara grej nummer 1 och så vidare. TR koron LT 2 betyder att vi hittar index som är lighter than 2. Så om det här skulle vara en tabell så skulle LT2 betyda att vi kommer att markera rad nummer 0 och rad nummer 1. TRGT2, den hittar index som är större än 2, greater than. Så den kommer då att markera rad 3, 4, 5 och så vidare. Sista selektorn, TREQ2. EQ står för equal, det är alltså indexet som är lika med 2. Om vi vill välja ut den 12:e div-rutan på en sida så skulle vi alltså sagt div kolon EQ 12. Det var väl 12 jag sa, va? Jag tror det var 12. Den hittar alltså en viss specifik, den här. Så det finns massvis med olika sådana här filterselektioner som vi kan använda ihop med våra vanliga selektorer. Det där låter ju som någonting vi kan köra en liten demo på. Exempel nummer 4. I det här exemplet ska jag ha en tabell med en massa rader. Det jag vill är att alla rader efter rad nummer 6 ska få en annan bakgrundsfärg. Nästa grej, jag vill sätta en bakgrundsfärg på alla jämna rader i den här tabellen. Och sen slutligen så vill jag ändra bakgrundsfärgen på den första raden i den här tabellen. Så en del saker ska vi göra som har med tabeller och rader, och nu ska vi träna på filter i jQuery. Dra igång kodeditorn så ses vi där. Hej! I demo nummer 4 tänkte jag visa hur vi kan använda vissa speciella selektorer för att filtrera ut saker och ting. Jag har en HTML-sida som ser ut på det här sättet. Det är en tabell innehållande produkter och priser på dessa produkter. Det jag vill göra är att med hjälp av jQuery färglägga lite saker och ting här. Så vi hoppar in i vårt skript och här ser vi att vi har vår gamla header. Vi har en section innehållande en table. Tablen består i sin tur av flera rader och varje rad innehåller en produkt och ett pris. Och efter det så finns det inget annat på sidan. Så vi tar väl och färglägger lite grann, och för att hantera jQuery så behöver vi först vänta på att dokument ska bli ready. När dokumentet är ready vill vi köra en function. Och nu är vi klara med det som behövs för att köra jQuery. Jag vill välja ut saker och ting med min selektor, och det jag vill välja ut i det här fallet är rader. Och raderna, jag vill inte välja ut alla rader, jag vill välja ut alla rader som har ett index större än exempelvis 6. När jag hittar en rad som har ett index som är större än 6, första raden har index 0 och nästa rad har index 1 och så vidare. När jag hittar en sån rad vill jag ändra lite CSS, och det jag vill göra är att sätta en annan bakgrundsfärg på det. Så jag säger background color, och den bakgrundsfärgen som jag vill sätta kan väl hugga till med vad som helst, bara så att man ser någon skillnad av det i alla fall. ED5, och så tar vi och tittar på webbsidan, en reload, och vi ser att alla rader som är över 6 tror jag satte får då en annan färg. Vi kan ändra det där, vi kan sätta till exempel att alla rader över 3 ska få en annan färg. Och då ser det ut på det där sättet. Så vi kan här sätta precis vad vi önskar där. Nu vill jag inte bara göra det med att välja rader som är över 6. Vi kan väl ta och välja något mer. Om vi säger exempelvis att var alla jämna rader ska få en annan bakgrundsfärg. Vi har då en selektor som ser ut på det sättet att vi har table rows som är even.
när vi har jämna rader så vill vi i det fallet sätta background color till något annat. Vi kan väl ta 9B0. Borde synas skillnad på det. Laddar om webbsidan och vi ser att alla jämna rader har fått en grönaktig bakgrundsfärg. Vi kan väl göra en till när vi ändå är igång. Vi kan väl säga att den första ska ha lite speciella, lite speciellt utseende. Alltså tr colon first. På det sättet så kan vi då hitta den första. Den första, där vill vi lägga till lite CSS. Vi kan säga att background color på den här första vill vi ska vara en sån färg. Sparar det där och provar. En reload senare så ser vi att den första raden har fått en röd färg. Det vi har pratat om chaining innebär ju att vi kan chaina på saker och ting. Jag kan nu chaina på ytterligare CSS-regler, exempelvis att font weight ska vara bold. Vi hoppar till sidan. Om vi tittar på texten och så kör vi en reload. Jag vet inte hur mycket det syntes, men på den här skärmen i alla fall så fick vi då en liten fetare stil på den här texten. Så på det sättet så kan vi då använda filtrerare för att filtrera ut saker på webbsidan. Vi kan filtrera ut till exempel tabellsaker och göra någonting med tabellsakerna.